Det här är Jeremy Abbott från Michigan, USA. Han tränar där i Bloomfield Hills. Hills för Yuka Sato och Jason Dungeon. Han är på nionde plats. Den är man som har varit med på tre VM. Han var i Göteborg 2008 i Skandinavien, blev 11. Året efter också 11. Och 2010 Turin var han femma, men så var han inte med i fjol. Och hur tyckte du han åkte i kortprogrammet? Gjorde missar, därför ligger han inte bättre än nia, ett fall i kombinationen. Men har alltid otroligt väl koreograferade program och får höga programkomponenter med all rätt. Då njuter vi. Så en härlig start för Jeremy. Kvadruppel tålop. Usch, vad djupt när han kom där i landningen. Men han räddade ut det med en dubbel tålop efter det. Oj, oj, oj.
Jag är idag